Det här är Yrkesinstitutets praktikum som ligger vid Arabiastranden i Helsingfors. Praktikum har många olika linjer som du kan välja mellan. Bland annat medieassistent, merkonom, frisör, elmontör och kock. Du har också möjlighet till dubbelexamen och idrottsprofilering. Idrottsprofilering innebär att du som idrottare på minst FM-nivå har möjlighet att kombinera idrott med studierna. Ria Holmström intervjuade några elever om deras åsikter om praktikum. Ja, den är nu helt bra. Här är bra stämning i skolan. Allt går väl helt yes i den här skolan. Så allt är bara bra. Vad tycker du att det är speciellt bra med den här skolan? Jag måste säga maten och sen att lärarna är ganska proffsiga. Man får just lite göra det som känns bra för en själv, det som man trivs med. Vad tycker du att det är speciellt bra med skolan? Människorna, det är så mycket trevliga människor. Det är allt som behövs att få jobba i fred. Okej, okay, hur har du trivits i skolan hittills? Jag har nog trivats jättebra. Det är bättre än vad jag tänkte mig i början. Okej, okay, vad tycker du att det är speciellt bra med praktikum? Kanske man får jobba i egen takt och det är inte där hosigt och fritid. Okej, okay, hur tycker du att det här skiljer sig från grundskolan? Jag tycker jättemycket att på grundskolan var det alla regler och nu är det just att man får egen takt göra uppgifterna och bra mat. Alla har möjlighet att ansöka om en studieplats i Yrkesinstitutet Praktikum. Mer information finns på Praktikums hemsida. Praktikum, en skola, många möjligheter.